Jörgen Lennartsson, vi står här dagen efter matchen. Segern mot Stabæk. Tankar om gårdagen? Det var ganska bra tycker jag. Periodvis i alla fall. Riktigt bra. Det är ju... Dels är det lite speciellt. Nu har vi varit på naturgräs ett tag. Så kommer jag hem och så kör på konstgräs igen. Ta lite grann innan gubbarna vänjer sig vid det. Men totalt sett så många positiva pusselbitar som visar att vi är på rätt väg. Det är ju faktiskt hela 7 veckor till allsvensk premiär. Hur känner du att ni ligger till i truppen? Vi ligger väldigt bra till skulle jag säga. Och just det som du säger att det är 7 veckor kvar till Ystad. Det är en väldigt viktig perspektiv på det vi håller på med. Vi har ju ett långsiktigt upplägg på vår försäsong som började redan i december när vi körde igång och träna. Och slutmålet där vad det gäller försäsongsupplägget är den 2 april när serien börjar mot Falkenberg. Nu är det ju väldigt mycket fokus, uppmärksamhet och intresse runt försäsongen, vilket är jättekul. Matcherna är utsålda. Alla matcherna går på tv och så vidare. Mycket djupanalyser även av den här typen av träningsmatcher då. Som kanske inte riktigt har varit på samma sätt tidigare. Men för våran del så liksom handlar det inte om att allt ska fungera direkt första, andra, tredje matchen. Utan det finns en långsiktig plan. Det finns en fysisk plan. Vad det gäller de fysiska delarna i träningen, det handlar om kondition, det handlar om styrka, snabbhet, alla de delarna finns det en plan för. Vi har en plan för hur vi jobbar med att uppbygga en av vårt anfallsspel, alla de delarna som finns i anfallsspelet och likadant med försvarsspelet. Och där är som sagt allsvenska premiären som någonstans är slutet på den här försäsongsplaneringen. Inte tredje, fjärde träningsmatchen, att allt ska funka då. Och heller inte kuppen, för att det är allsvenska premiären som vi ser så här slutet på den här långsiktiga planeringen. Det är viktigt att ha det med sig när man värderar prestationer, både på match och på träning. Nu på söndag är det ju Degerfors hemma, Svenska Cupen. Tankar om matchen och lite ert upplägg där? Ja, det som du säger, då börjar kan man säga tävlingsmatcherna nu då till helgen. Men vad det gäller träningsupplägget, som jag var inne på innan, Så kommer vi köra vidare det med inriktning på allsvenska seriestarten. Däremot så blir matcherna nu då lite annorlunda i och med att det är tävlingsmatch. Vi kommer att givetvis göra allt vad vi kan för att vinna alla matcher som vi ställer upp i. Och det blir ju såklart viktigare att vinna matcherna nu när det är cupmatch och tävlingsmatch. Däremot i träningsveckorna nu så kommer vi inte ta några större hänsyn till att det är en cupmatch till helgen, utan det kommer vi så här ha upplägg ungefär som en träningsmatch, och vi kommer säkert att byta en del spelare emellan de här cupmatcherna. Ungefär som vi gjorde förra året där vi använde Svenska cupmatchen som träningsmatch inför seriestarten. Åtminstone det som handlar om gruppspelsfasen. Sen när det blir kvartsfinal och semifinal förhoppningsvis, då blir det kanske lite annat perspektiv. Men annars kommer vi använda Svenska cupmatcherna som träningsmatcher. Men givetvis, när väl matchen börjar så vill vi vinna den. Och vi ser fram emot det, ska bli jättekul.